Förra veckan inleddes den första tävlingen i Lilla Summer Camp 2013. Det tävlades i klassiska straffsparkar och Aje visade att hon är att räkna med. Välkomna andra deltävlingen. Hur mår ni? Bra! Hörrni, om jag säger rocka rockring, vad säger ni då? Ja! Oj! Oh, gud vad härligt! Skön respons. Alltså, alla verkar gilla det. Och, har ni rockat mycket killar? Nej. Sådär. Ni då tjejer? Sådär. Ja. Ganska mycket. Katten, ni ger något tips då, så att alla har en bra chans idag? Vad skulle vara tipset? Hur ska man göra? Hur ska man göra? Höftrörelser. Så här. Ja. Det där ser riktigt vackert ut. Snabbt. Så här, jättesnabbt. Ja. Kolla, höftrörelser, snabbt. Ja, men det är, vilka bra tips. Ja. Skulle det vara en danstävling så skulle ni rigga riktigt bra till. Ja. Hörrni, är ni redo att köra igång? Ja! När vi på att det var rockring så tänkte jag, yes, nu kan jag äntligen få mina 5 poäng. För att jag har varit den som gillar att rocka rockring. Ja, det här är min grej. Jag kommer att klara det här. På sommaren rockar jag väldigt mycket med mina syskon. Så går vi ut och rockar rockring. Och det tycker vi är roligt. Okej, Maria. Jag lär behöva ett par extra ögon här. Jag är redo. Det kan gå snabbt, eller så kan det ta lång tid. Mm. Är mina tävlande redo? Ja! Bra, ta upp rockringarna. Klara, färdiga, rocka! Oh, jämt, jämt, jämt. Och nice. Där är det ner och Sunny. Salem också. Vi har 3 tävlande kvar. Det här går väldigt fort. Men Kevin, Shaffa och Aje är fortfarande kvar. Oj, oj, oj. Ja, när tiden sticker iväg. Jag måste snart vattna mina blommor. Och nu får Shaffa problem och måste öka upp tempot och det gör hon riktigt bra. Jag är imponerad. Helt otroligt. När vi höll på så länge så jag tyckte att det var jobbigt för jag fick väldigt ont i mina höfter. När vi var 3 kvar tänkte jag, strunta i vad alla säger eller vad de gör. Bara rocka, gör det du ska. Nu kommer det sluta. Oj, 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 oj. Aje frågar när det kommer att sluta. Det har vi ingen aning om, Aje. Det är du som håller på med dina nedtävlande. Och där åker Shaffa ut! Jag trodde att jag skulle vinna den här tävlingen. Men när jag tappade rockringen så blev jag väldigt besviken. Det gick väldigt snabbt. Jag förstod inte ens när hon fick problem. Nej. När bara jag och Kevin var kvar så tänkte jag, nu måste jag vinna för... Liksom, då får jag 5 poäng till. Det blir lite 10. Då blir jag 1 igen och leder. Jag tror att det är ljust fortfarande. Ja. Vi har några timmar på oss i alla fall. Ja, det är mer kan vi. Nu börjar de prata med varandra också. Vilken intressant tävling det här är. Nu är det sykningar. Ja, nu syker de. Det här kan bli farligt, Maria. Det är ett tecken på trötthet. När de börjar bli sociala, då brukar hjärnan ta slut på syre. Jag psykade Kevin för att det skulle bli lättare för mig att vinna. Alltså, det är oerhört spännande och nu har vi varit igång i flera minuter. Och, alltså, Stefan, kolla, vi börjar få lite bråttom. Snart ska vi lämna tillbaka till gänget i Malmö. Så vi måste göra det svårare. Så okay. Är det. Så för första gången ska vi nu avgöra en rockringtävling på 1 ben. Vi räknar ner från 10. När vi kommer till 0 så lyfter ni valfritt ben. Ni rockar på 1 ben. Nu ska rockringstävlingen avgöras. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Upp med benen. Och kolla, de rockar. Och där är ringen nere. Och så här gör Kevin. Kör vidare. Och vi har en... När jag kom etta kände jag, yes, nu är det bara 1 poäng kvar mellan oss två. Jag kommer ta det här. Alltså, vi har ju några riktiga rockringsmästare. En tävling att både Aje och Kevin rockar på 1 ben. Det är grymt. Suveränt jobbat allihopa. 2 tävlingar är klara nu. Vill ni kolla inställningen? Ja! Aje fortsätter att imponera och toppar nu med sina 9 poäng totalt. Kevin klättrar upp till en andra plats i listan. Ja, hörni, det är många deltävlingar kvar. Men just nu, Aje, så är det du som leder. Hur känns det? Det känns kanon. Det är jättebra. Ja, jag förstår det.
Ja, men det är ju faktiskt tajt. Och ni andra fyra har väl inte gett upp det här, va? Nej! Det är bra. Rungande, nej! Men nu får ni gå hem och ladda lite. Kom ihåg, sov, ät och drick mycket vatten. För nästa vecka då blir det en riktigt spännande tävling. Och ta hand om er tills dess. Så ses vi. Ja. Ha det bra. Bra kämpat allihopa. Hejdå.